välkomna till en... Oj. Hej och välkomna till en helt en video. Idag fyller jag år. Grattis, Hector. Tackar man tackar. Och jag har byggt om lite mitt hus. Jag har lagt ut en bil här. Jag har bytt flaggor. Och Lo har gett mig en födelsedagspresent. Och det är exakt det jag vill att ni ska göra. Och min födelsedagspresent vill jag att det ska vara att ni prenumererar på mig och Lo. Ja. En av de bästa födelsedagspresenterna i hela världen. Men Lo, ska vi berätta vad jag har fått i födelsedagspresent av dig? Ja, det kan du. Hörni, var beredd på det här. Vänta. Limousinen! Varsågod, Hector. Tackar man tackar. Jag har fastnat lite. Och då så ser den ut så här. Den står det en gubbe som dabbar där. Så, och sen så här ser det ut här i baksidan. Men, och sen ser det ut på, i framsidan här. Men Lo sa att jag skulle köra till han. Ja, och det hittar du. Du kan ju ta limousinen. Ja. Och jag vill bara säga att jag har gjort en liten grej. I mitt hus. Och där ska vi göra ganska snabbt. Men jag har lagt ut några lampor här som ni ser. Och sen lite högtalare. Och en liten löskollare här. Och en ny grill. Och det här vi kommer att fira midsommar nästa år. Men Lo? Det är inte riktigt färdig. Okej, men jag börjar köra till dig nu. Det är bara en enda sista grej till. Och hörni. Nu tänkte jag att vi ska köra mot Lo. För att... Ja, Lo sa att vi skulle göra något hemma hos han. Men vi ska inte köra dit med en vanlig bil. Utan vi ska köra dit med en limousin. Jag är rik! Jag är rik! Och jag tror att han bor på hamburgarsidan. Och vi kör... Dit på en gång. Vänta, om jag gör så här. Då också vet jag inte vad det här är för låt. Men sen. Så kan man ta inställning av volym. Där kommer vi bara vara lite stund. Jag vill ha lite. Ja, så här. Jag ska bara fixa volymen till det högsta. Så kan vi köra till dig! Jag har blivit rik och allt nu. Då vilken sida bör du på? Det är hamburgare. Det är hamburgare. Såg jag nu. Och här är då Lås hus. Jag vet inte vad... Jag måste bara sänka volymen. Jag kanske kan parkera här då. Wow. Ser du att det är väldigt stort nu? Ja, och jag är inte klar direkt med mitt kalas, garage. Hector, kom, följ med mig och så går vi till baksidan tänker jag. Ja, jag ska bara parkera. Och jag kommer ju också bygga ett garage lite senare. Jag kan göra en video där jag bygger mitt garage. Ja, men det här blir ju jättebra. Ja. Och... Ja. Nej, gå inte den där vägen! Nej, gå inte den där. Så. Ska vi gå finentrén? Ja, finentrén. Ska vi öppna dörren? Ska vi... Du sa att vi skulle gå till baksidan. Så. Ja. Victor, grattis! Wow! Kolla upp i luften! Wow! Tack, Lo! Jag har en tårta på den, så står det happy birthday.
dock så kan jag inte sitta för att jag inte delar. Så jag har fått en tårta. Jag smakar lite. Njam, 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 njam. Njam, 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 njam. Njam. Den var god. En av de godaste tårtorna jag har ätit. Vill du smaka? Vänta. Va? 10 000 kronor! Tackar och tackar! Lo, ja, jag fyller år idag så därför är det min turdag. Eller inte? Stolpe, Hector, det var nära. Ja, nej, inte så nära. Ja. Men jag sitter mitt emot dig. Men... Jag har redan tagit, men okej. Okay. Men ändå. Okej. Okay. Okej. Okay. Oh. Njam, njam, njam. Njam, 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 njam. Nu tar jag. Åh, så god, Lo. Den är så god. Åh, den är så god. Hörrni, det står happy birthday på tårtan. Hörrni, jag ska också ge er en födelsedagspresent. Ska jag säga vad det är? Snart. Jag ska ge er en födelsedagspresent. Och vet du vad det är? Att jag kommer snart göra facereveal. Så, Lo. Jag känner att vi kör igen. Går det? Ja! Ah! Tada! Och är ni också blå? Ja. Min favoritfärg. Och ballongen är också blå? Ja. Mål! Säg! Säg! Men Hector, vad ska vi göra nu då? Ska vi ha lite fest kanske på din lilla partygrej? Eller ska vi ha gamingparty? I ditt hemliga gamingrum? Ja, och gamea lite. Mm. Kom in. Här är det. Oj. Dock så har jag inga riktiga datorer, utan det är bara... Ja, men vi kan låtsas. Och vi måste ju ändå ha lite gaming-grejer, så det där blir ju jättebra. Det är ju perfekt. Jättenice. Nej, jag vill inte... Lo, det är Musica Mauri. Ja. Det är liksom Mustiga Mauri-style. Mustiga Mauri. Och då, kolla, det är nyheterna. Den handlar kanske om Mustiga Mauri. Mm. Det är TV4. Ja. Det är en obby där. Okej. Okay. Ska vi gå och ha lite party? Ja, det kan man ju ha. Här. Dun, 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 dun. Ja, här finns det ändå en högtalare. Ja. Vänta, hej. Hej, Molina. Vi måste dansa. Jag skrattar! Tackar! Jajamensan! Jag tar typ alla rörelser som finns. Alltså jag gör typ. Och titta till och med en rörelse som heter sitt.
köra sen. Jäklar! Okej, men det var för den här videon. Vi ses i nästa. Hej då!